revloggen här. Har ni pinsamma byxor som alltid gylfen går ner hela tiden? Dun, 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 dun. Det är jobbigt. Men nu har jag ett smart lifehack till er. Allt du behöver är en nyckelring. Det här är din lösning på problem. Träden i det lilla hålet i dragkedjan. Där. Snurra runt den ända tills den är fast. Så! Sen drar du upp den. Lägger du den där. Och så drar du på nyckelringen på knappen. Nu är det bara att stänga den som vanligt. Genom. Tada! Nu behöver du aldrig oroa dig för att gylfen ska åka ner av sig själv.